15 sekunder. Startbilen rullar. Klart för start. Lopp 6. Och vi har hästarna med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Ett Bramling öppnar bra från innerspåret. Längre ut nummer 5, Ombre D. 5 Ombre D till ledningen. På utsidan om den är nummer 4, Devs Definitiv. I tredje ser vi nummer 6, Fire Piston. Vandrar häst i andra spår nummer 2, Bitcoin Dark. 4 Devs Definitiv. Som första häst i andra spår. Ut som andra häst i andra spår nummer 1, Brambling. Fortsatt i tredje nummer 6, Fire Piston. Galopp för 3, Selected News. Som första häst i andra spår och 1, Brambling med Fire Piston på utsidan. 5 Ombre D kommer upp till 500 meters passeringen på en 11,9. Över tar ledningen gör och nummer 1, Brambling med 6 Fire Piston på utsidan. Devs Definitiv som tredje häst på innerspår. Andra utvändigt för Bitcoin Dark. Fjärde invändigt 9, Lucifer Sam. Femte invändigt 8, Hollywood Story. Tredje utvändigt för 7, Playing Tricks. 1300 meter kvar till mål för ett Brambling. Med Ombre D i ryggen. Fire Piston som första häst i andra spår. Nu på gång i tredje nummer 2, Bitcoin Dark. 11,9 första 5 blir till kilometertiden en 13,3 med ett Brambling i ledningen. Har ni sällskap av 2 Bitcoin Dark när vi gör oss in på slutrundan? Andra utvändigt är det för Fire Piston. Tredje utvändigt för 7 Playing Tricks. Fjärde utvändigt 8 Hollywood Story. Tillbaka efter sin galopp som femte häst på innerspår. Nummer 3 Selected News. Fjärde invändigt 9 Lucifer Sam. Tredje invändigt 4 Devs Definitiv. Rygg på ledaren ser vi 5 Ombre D. Men ledare gör kriterier vinnaren Brambling. Med de knappa 700 meter kvar till mål för Kilström. På utsidan Bitcoin Dark och Jorma Kontio. 1500 meter passeras på en 13,2. Ett Brambling med 550 meter kvar till mål. På utsidan Bitcoin Dark. Ombre D finns i ryggen i kön. Försöker 7 Playing Tricks. Får med sig nummer 8 Hollywood Story. De tredje på innerspåren, nummer 4, Devs Definitiv med 350 meter kvar till mål är det Brambling. Före Ombre D, Bitcoin Dark finns på utsidan. Playing Tricks finns som femte, som andra häst i andra spår är Fire Piston. Eget angrepp i fjärde provar och nummer 8, Hollywood Story. Men det är Brambling som är ledaren när vi är inne på upploppet. Ombre D via stretchen, mitt i banan, Bitcoin Dark längst ut, 8, Hollywood Story. 50 meter kvar till mål för ett Brambling. Ombre D avslutar bra via stretchen, men det är ett Brambling.